Jäklar. Vad var det, 530? De har gått 500 000. Tänk om vi skulle köpa den här istället. Fy fan vilket gött jävla väder. Perfekt! Idag ska vi till Göteborg och vi ska åka bil dit. I'm so excited, just can't get enough. I just can't get enough. I just can't get enough. I just can't get enough. Hej! Nu drar vi till Göteborg. Ja. Vad ska vi göra där? Lämna ett kylskåp. Lämna ett kylskåp ska vi göra, så ska vi gå in och kolla om vi kan hitta en bra klocka till mig. Ja. Yeah. That's the days. Oj. Så en jävel. Nej, nu tar jag. Har du nyss tagit? Ja. Got that. Vi gjorde en film en gång, jag och Petra. Vi tänkte att vi skulle lösa era problem, så ni skickade in era problem till oss och vi skulle försöka lösa dem, och det blev typ bara... Gå och prata med någon. Ja, men gå och prata med någon om det, så löser det. Så vi kände att vi vill inte ta i den där skiten. Nej, vi är inga psykologer och psykoterapeuter. Nej. Det är jobbigt att hålla på att ta hand om människor som inte mår bra. Och fy fan, alltså jag skulle aldrig kunna jobba som psykolog eller något sånt där. Bara lyssna på så här mörka grejer hela dagarna. Va? Nej. Nej, det hade du kunnat tänka dig att göra. Nej, men jag var tvungen att sätta mig in i det. Sätta mig in? Tänk dig själv. För varenda dag när du går till jobba. Så åker jag upp kaffe på morgonen. Lite gröt. Och sen så bara, sådär. Törker man bort gröten och sådär. Sådär. Vad hade du på hjärtat? Jag vill ta liv av mig. Fan, jag dör snart. Okej. Ringer. Ja, ja. Ja, ringer, vi hörs sen. Hej. Nu fortsätter vi med det här att prata om. Hur hade du känt då om någon satt så varandra mörda och bara... Och så dagen efter så bara så här, när du torkar bort gröten så bara... Va? Hej, hur mår du idag då? Nej, det är skit som vanligt. Fan, allting går åt helvete. Hur skulle du känna då efter några år i det jobbet, tror du? Ja, du. Tror du att du skulle bli en positiv själ och springa runt och kasta blommor på folk? Nej. Nej. Övertygande hon låter, eller? Förhoppningsvis så är man ju utbildad för det där och är bra på det där. Du, jag hör att du aldrig har varit och träffat en sån här människa. De är inte speciellt glada och roliga, ska du veta. Nej. De mår skit. Det formas. De mår skit. Ja, det är klart det gör. Men det är bra att de finns. Nej. Okej. Nu ska vi snart ladda upp frågor och grejer här. Men jag tänkte vi skulle ta en kaffe eller något. En juice först. Juice. Och jag känner, hej. Vi står här och tankar guldspång. Jag sa det precis till Petra att den här basse, den här glassen, när jag var liten. Så köpte den här, kom när jag i Gottbord och badade. En sån sandstrand. Och då sålde de glass. Och så gick jag runt med den där och bara kom ihåg att jag tyckte att den var så jävla stor. Men det var nog att min hand var liten. Den är ju för sig stor, men den är inte så stor som jag tänkte. Jag tänker du på igen. Nej, den var stor. Tycker du det? Ja. Så här är ju inte en daimglass. Alltså du pratar om det. Då tänkte vi svara på lite frågor då som ni har skickat in på Instagram. Jag heter Jonas Livros på Instagram, för er som undrar. Och Petra heter Petra Schallengruber. Hur det stavas, det får ni lista ut själva. Hon är gammal nazist. Det är därför. Vad älskar ni mest hos varandra? Jag kan säga vad jag älskar mest hos Petra.
För Petra tycker att sånt här är svårt att svara på eftersom jag inte har så mycket bra sidor. Petra är otroligt snäll och otroligt fin människa. Det finns 1000 positiva saker att säga om Petra. Men om man ska säga vad man älskar mest, så då är det jag älskar mest med Petra. Okej, jag då. Om man bara får välja en sak. Kom igen nu. Nej, men jag någonting vet. Hittar du. Okay. Nej, men jag vet flera saker såklart som jag älskar. Att jag är rolig. Nej, men det är inte det bästa. Nej. Det bästa det är att du kan verkligen få en att känna sig älskad. Va? När du bildar liksom. När gjorde det senast? Ja, 98. Alltså att du verkligen liksom förmedlar de känslorna. Så att man känner. Kan du inte spela in en video där ni byter arbetsuppgifter för en dag? Ja. Men det har vi ju pratat om, att byta dag. Byta liv. Byta liv, ja. Jo, men vi har ju inga arbetsuppgifter, någon av oss. Nej. Petra betalar räkningar, det är hennes jobb. Och mitt jobb är att... spela videos. Spela in videos just nu, nu för tiden. Vad jobbar ni med, kommer det efter det? Och det fick ni svar på samtidigt. Era tre bästa egenskaper, ni ska säga varandras. Bästa egenskaperna med Petra är att... men det första är att hon är så snäll. Det är hennes bästa egenskap. Det här är skitsvårt. Jag säger tre bra, för annars kanske det blir fel. De bästa kanske jag inte säger. Hon är lätt... Nej, men så kan du inte säga. Han får lägga på pipljud då bara över. Och vet ni inte vad det betyder, får ni googla det. Ska jag ta en annan? Nej, gör det, kör. Du är snäll och så egenskap. Ja, det är alltså inte så här. Nej, det är inte att man är snygg eller någonting. Nej. Egenskap. Ja. Nej, men du är vad heter det när man är omtänksam? Omtänksam är hon. Omtänksam och snäll. Omtänksam och snäll, är inte det samma sak? Inte, det behöver inte vara samma sak. Nej. Okay. Du är service minded. Du klipper mina tånaglar och klipper mig på ryggen och grejer. Det är väl att vara omtänksam. Mm. Och Jonas då? Tre bra egenskaper är... Han är väldigt duktig på att alltså visa känslor. Någonting som jag inte är jättebra på. Yeah. Så här, att sätta ord på det. Han är rolig och han är väldigt händig, alltså han är duktig på att fixa grejer. King of motherfucking everything. Jag har fått hybris här nu. Jag behöver inte få någon hybris. Det har jag redan. Vad fick dig att sluta med kriminalitet? Jag fick barn och jag lovar mig själv att inte sitta i fängelse. För jag vill inte att mina barn växer upp som jag växte upp. Är du också vegan? Är du också vegan? Vadå också vegan? Ingen av oss är vegan. Nej, vi är inga veganer. Men vi har en strävan efter det. Vi vill bli. Till Petra, är Jonas lika skön utanför kameran som när han filmar? Inte alltid. Nej, jag tror ingen är det. Jag tror ingen, man visar ju helst upp bra sidor, man visar inte upp sina värsta. Då men ibland är han ju ännu roligare bakom kameran. Jag är mycket roligare bakom kameran, ja. Utan att filma, ja. När jag är rolig. Men det är väldigt svårt, alltså när man är på sina bästa humör, då sliter man inte upp kameran och bara, vänta, jag ska filma, jag bara, så skrivs jag. Nej, precis, som i morse när du sprang runt och gjorde någon jävla ginjahopp. Ginja? Ginja. Ja, det damp i morse. Ja, och springer ut och sjunger. Ja. Och det är liksom, det är jätteroligt. Tycker du det? Du såg ganska besvärad ut. Nej, du springer med gitarren och egna låter. Ja, men... Ska vi vidare till en butik och kolla på lite klockor? Då ser vi om vi gör någon cool affär. Cool affär? Då ser vi om vi gör någon cool affär idag. Vilken ljud då? Höger. Är du säker på det här redan? Ja. Ja, just vart då.
Höger, höger. Mm. Det har jag aldrig sett förut, en 3D-vind. Vi har aldrig använt navigatorn i bilen förut. Ja, men... ja, nu är vi i Göteborg. Kör din bästa Göteborgsdialekt. Är du i Göteborgarna? Dra mer. Nej, kör du. Men vad fa... Hallå! Du ska höger! Högerna, vad fa... Måste skrika när man kommer i Göteborg. Vad fan, vad... Är du goena? Är du goa eller vad bor du i Göteborg? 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 Göteborg eller? Vad fan? Har du varit i Fiskarsjö? Vad dålig jag var nu, jag brukar vara bra på imitera. Har du... Ja, jag är perfekt. Proffs på det här, jag har feber. Har du varit i Fiskarsjöka? Göteborg? Göteborg? Göteborg. Skitsamma. Ja, vi är snart framme här. Back again in Gothenburg to save the motherfucking day. Yeah. Jäklar. Vad kostar den här? 360 ligger den här ute för. Åh. Jag tar den istället. Mm. Den var fin. Ja. Den var riktigt fin. Får jag prova den eller? Absolut. Jag har inte provat den. Nej, den ligger ute sånt. Mm. Hur många dörrar ska jag sätta på den bara? Ja, och den där kollar jag på. Ja, kvarter också. Vad var det, 530? Den här? Ja. Oh, den vill jag också prova. Hur ser det ut? Den var fin. Det här var riktigt nice. Vad kostar den här? 300? 360. Bam! Royal Watches. Royal. Ja. Yeah. Då har vi en Rolex Daytona. Guld och stål på armen. Så nu... Petra vill köpa en sänggavel. Ja, det var dealen. Det var dealen. Hon fick en sänggavel och jag fick en klocka. Ja. Så nu drar vi vidare. Ha det bra, hej. Vad du kör. Det är rally nu. Mm. Vad tycker ni då? Tycker ni att den är fräsch eller? Grejen är att det var inte ens det här jag var ute efter. Jag ville ha en Datejust. Men det fanns inte. Och jag orkar inte åka hem utan en klocka. Jag orkar inte åka hem. Och alltså, ska jag säga ärligt vad, det här, vad jag känner. Mm. Jag orkar inte åka hem utan en klocka. Och inte ha gjort någonting bra content. Det är sant. Så jag köpte den här även. Rolex Daytona. Guld och stål. Fräsch som fan. Fast inte så fräsch, men den är YouTube-content fräsch. Nu skulle jag behöva en Alvedon. Jag skulle behöva en toalett. Mm. Jag är jättekissnödig. Och jag skulle behöva ha en kudde och en säng. Filmar du nu eller? Mm. Ja, filmar vi gjorde ett stopp. Köpte lite hantlar också. Tänkte bygga ett litet källargym hemma. Fejt och lager. Alltså. Som har... Okej. Okay. Och sen är det klart du. Det är asbra. Alla franchisetagare. Jag ska dra in själv i den här konserten. Det är lite dåligt med luft. Jag hade direkt räknat med att hämta de här vikterna. För då hade jag satt på ett par andra däck. Pang, säger du. Yeah, yeah, yeah. Läslampa på. Läslampa på. Thank you. Sätesvärme på. Sätesvärme på. Petra fick lite rövvärme. Perfekt. Sätesvärme av. Sätesvärme av. Vad heter det?
Varför bytte du namn till Livros från Larsson? För att jag ville inte heta Larsson, för jag ville inte förknippas med någon. Jag ville skaffa ett eget namn och bygga upp det namnet med liksom någon slags positivt rykte eller så. Jag vet inte. Jag hade inte så positivt rykte förr, om man säger så. Jonas Larsson är ju inget namn som jag tror många tänker negativa tankar när de hör det namnet. Så därför bytte jag efternamn, så ville starta ett nytt liv och bygga upp ett bra rykte. Plus att det var lite en det mesta jag gör är delar av ett affärstänk, en business-idé. Jag tänker att om man ska ha en YouTube-kanal så är det bra att ha ett namn som ingen annan har. Heter jag Jonas Larsson så är det lätt att man förknippar det med någon, eller liksom blandar ihop det med någon annan. Så där, då var vi hemma igen. Tack så jättemycket för 20 000 prenumeranter på YouTube. Det trodde jag fan inte för några år sedan. Men nu är vi där och mer än så ska det bli. Men det är i alla fall tack vare er som tittar att jag fortsätter. Det är alla era snälla kommentarer och er stöttning som gör att man pallar hålla på. Fan vad ni kör bil här. Kan ni lägga av eller? När jag pratar. Eller på filmer det för fan. Så ni ska ha jättestort tack. Jag älskar verkligen ni som följer med. Alltså det finns några som är såna jävla trogna följare, alltså som skriver så snälla saker, och det uppskattas verkligen. Det värmer, och utan det hade det aldrig gått att hålla på, för det är fruktansvärt mycket hat där ute, och nu lär det ju inte bli mindre. Men jag vill även säga tack till er flashbackare som håller på och hatar. Och käft lite nu. Nej, men för hade det inte varit för er så hade jag inte varit hälften så stor heller antagligen. För ni sprider verkligen min kanal jättemycket med ert skitsnack. Så fortsätt och snacka skit. Det kommer bara göra att jag tjänar mer pengar. Jag låter i alla fall ut 10 stycken t-shirts. Ja, Jonas Livros t-shirt helt enkelt. Till 10 stycken randoms personer. Eftersom jag är så glad att jag har fått 20 000 prenumeranter. Hur ska man få såna här tröjor då? Jo, man lägger en kommentar helt enkelt bara. Och sen kör jag en kommentarsgenerator. Så tar vi slumpmässigt utvalt 10 pers får en t-shirt hemskickad. Så jag kontaktar er i kommentarsfältet där, så får ni bara skicka er adress till mig. Så droppa en kommentar så har ni chans att vinna helt enkelt. Nu ska vi se här. Jag börjar bli lite sjuk, ja. Det är inte bra det. Kolla här. Hantlar. Och hantelställ. Så blir det lite hemmagym, lite corona-gym. Kommer bli bra som fan det. Då ska vi lotta ut de här biljävlarna. Saaben och Opeln. Osthasse. Vill ha Opeln. Hade varit riktigt nice att köra med. Osthasse, grattis, du har vunnit Opeln. Det är bara att komma och hämta. Anton Andersson. Jag vill ha Saaben så man kan dra polisfan i kapad bil. Fatta vad fränt. Grattis Anton Andersson, du har vunnit Saaben. Det är bara att komma och hämta. Grattis till er. Ja, nu börjar vi närma oss 1 miljon. En halv i alla fall. Beroende på hur jag mår i helgen. Så om jag mår bra och pallar så ska vi åka och kolla på en hummer. Jag tycker de är ganska fräna och det hade varit perfekt att ha den här bakom och åka runt i sommar utan körkort. Jävlar vad det skulle reta folk. Och flashbackarna, de skulle bli så jävla taggade och triggade och de skulle bara skriva som fan. En jävla idiot med fake alltihop, fake klocka och fake allting. Och ingenting utav de här leksakerna hade gått att köpa om inte jag hade varit investerare. Det är lika bra att säga det på en gång, för annars kommer det komma i kommentarsfältet. Vad jobbar du med egentligen? För pengarna ifrån. Jag är investerare, har varit där jävligt länge. Och det kan du också bli. Klicka på länken högst upp i beskrivningen så kommer du till Avanza. Det tar typ en minut att bli kund. Och det är helt gratis. Och vet inte riktigt hur det fungerar med investeringar, så kan du följa min andra Instagram som heter moneytoyou.se. Eller moneytoyou på YouTube, en annan YouTube-kanal jag har. Där berättar jag om investeringar och hur du kommer igång. Så lycka till. Klicka på länken. Tack för att ni har tittat. Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka på ringklockan så att ni får notifikationer så att ni inte missar. Jag kommer fortsätta köpa grejer, så prenumerera inte så gör det nu. I helgen ska vi eventuellt köpa en hummer.
Så missa inte det. Följ mig på Instagram, heter Jonas Livros. Följ Petra på Instagram, hon heter Petra Schallengruber. Så får ni ha det så jävla bra. Så hörs vi i nästa video. Bye.